GT Mercedes o yo ver son journalist y esculavisen. Y da que ya hay sonarme Margaret Itredal, sonar Rod Kiberenin o Viscal Snake un Praxis Plus. Hi Margaret. Hi Mercedes, ya que posedek. Hili es el ayo so. Margaret, ¿vas lags sprog Praxis tilbyd har ni gott skula? For the jag har hört att de flesta tilbyd go mot barnehage och matbutik. Det skönnar jag väldigt gott att du har intryck av. Speciellt nu under corona så är det butik och barnehage vi har haft mest tillgång till. Det är framdeles mycket barnehage och det är lite butik när det är någon som vill i butik. Men vi har många andra också. Det eneste att vi kan aldrig finna akkurat det som eleven vill. Mm. Så att när jag ramser upp väldigt många nu så betyder inte det att alla andra elever kan få de samma platserna. Mm. Det tillpassas till ens utdannelse, men det kommer också an på vad vi har ledig. Ja, för det är inte alltid praxisplatser ledig. Så jag kan bruka nu hösten som exempel. Då har vi en som har en utdannelse som tandläge som är på ett tandlägekontor, en arabisk tandlägekontor. Mm-hmm. Vi har ett samarbete med Roger Nilsen på Nøsteboden genom stiftelsen Bergen Vel. Och han tar emot män som önskar jobba praktiskt. Mm-hmm. Idag spurte han mig om jag hade någon kvinnor som är nevenyttiga, mm-hmm. som är flink med händerna, för det kan han också. Ja. Vi gärna har en kvinna. Mm. Vi har på universitetet i Bergen på akademiska kvarter har vi Stjernesalen som är en kafé-restaurang där våra elever är frivillig samman med andra studenter. Mm. Vi brukar vidaregående skola om det är någon som har kompetens för exempel inför hälsa och socialfag så vi har en person på vidaregående skola. Vi har en ingenjör som är på högskolan i Bergen. Mm-hmm. Vi har personer som är på bruktbutiker. Mm-hmm. Vi har haft en man som var arkitekt som var på BAS i Bergen, Bergen arkitekthögskola. Mm-hmm. Vi har ett gott samarbete med kyrkans bymission genom både öppna barnehager, bönner. Det har vi väl inte kommit igång med ändå. Vi har typ vaktmästerjobbar, det nämnt dig. Vi har pizzabaker. Vi har också en som är i hos som jobbar samman med någon elektriker. Det är väldigt vanskligt att få tag i. Ja. Så det är en så kallad smal plats. Mm. Ja. Vi har kantina. Och så har vi ju då skolavisen som jag syns är en väldigt god språkpraxisplats. Det följer vi. Ja. Mm. Mm.